lite svenskt och lite... Ja, det blir en salig blandning med massa konstiga hopp fram och tillbaks. Det här var två sånger från Sydafrika. Den första, Dubula, är en festsång. Man sjunger när det är fest. Kan inte bli med i festen så här, eller hur? Den andra var en... betyder att det är någonting som har fötts